Vilken otroligt avtändande inredning. Kan man verkligen bo så? Nej, just. Kulle Villa, ställ en liten fråga. Du jobbar väl inte med det här på heltid, inte? Nej, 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 inte än. Jag har just börjat. Men i den här branschen så räcker det med ett par bra insatser för att riktigt ska sprida sig. Jag kan tänka mig det. Ja, helt plötsligt så är man het och inne killen som alla vill ha. Hörru du, kan inte du vara het och inne någon annanstans? Men ja, vi vill inte att du ska prya på vår kompis. Ja, men jag har allt jag behöver med mig. Jag kan börja direkt. Nej, gå hem och ta en kall dusch istället, va?